T-centralen blev den stora spindeln i nätet när Stockholms tunnelbana kom igång på 1950-talet. Det är en stressig bytesplats med massor av folk och frågan är hur många som egentligen tar sig tid att titta närmare på den fina konst som finns där. Nu ska vi ta oss den tiden under några minuter och vi koncentrerar oss på den övre perrongen. Detta var en T-banestation som fick konst från början. Stationen invigdes 1957. Sen dess har det byggts på med konst efterhand. En del konstverk har bytts ut eller rent av försvunnit. Vi börjar med Bengt Edenfalks och Erland Melantons verk av glasprismor från 1958. Det måste vara ett av Stockholms längsta konstverk. Det mäter 145 meter. 1, 4, 5. Här har vi verk av Signe Persson Melin och Anders Österlin från 1957. Också, det här är mycket långt. Troligen också ungefär 145 meter. Tanken är att motiven ska ge associationer till trafiksignaler. Med den här pelarkonsten ville Vera Nilsson föra tankarna till rivningarna i Klara och en del av de personer som verkat i stadsdelen. Den här soffan av Egon Möller Nilsson har nog många av er suttit på. Det här motivet i biljetthallen mot Vasagatan gjordes under åren 1957-62 av Jörgen Fågelqvist. Och här har vi mer av senare årgång av Fågelqvist och hans medarbetare. Här har vi den så kallade kvinnopelaren av Siri Derkert. Hon har ett betydligt större T-banekonstverk i station Östermalmstorg. Och om det berättar vi i andra reportage i Öppna kanalen. På vägen ut mot Vasagatan finner vi den här informationen om något nytt, Citybanan. Kanske inte konst i traditionell mening, men snyggt gjord med indikationer om konst högst uppe.